Hej! Idag är det jag som sköter intervjuandet och med oss har vi en gammal alumn från dataingenjörstiden i Kalmar. Och 2007 gick du ut, Emil. Jajamensan. Hallå, hallå. Hej! Kul att se dig igen. Tack verkligen. Ja. Jag tänkte väl att vi hoppar rätt in på intervjufrågorna här. Och jag tänkte, kan inte du börja med att bara berätta lite grann om dig själv och vem du är och var du jobbar någonstans och sådär. Jo, men det kan väl göra. Emil Jones heter jag och jobbar idag på King och pluggar, som du sa, datavetenskap med inriktning. Hette det dataingenjör med inriktning spelutveckling? Hette det så? Ja, absolut. Vi hade ju två inriktningar, en programutveckling och en spelutveckling. Så det, absolut, spelutveckling var det. Ja, precis. 2003 till 2007. Och idag jobbar jag på King som utvecklare eller spelutvecklare eller vad man... Jag vet inte vad den tekniska termen är, helt enkelt. Det är väl den korta sammanfattningen, helt enkelt. Mm. 2007 är ju ett tag sedan. Mm. Var det direkt in på King, eller fanns de då än, så att säga? Ja, nu ska vi se här. Det är väl där någonstans. Jag borde ju veta detta. Är vi... Jo, men visst fanns King. Men... Det var väl inte jättestort där då där. Jag gick lite sidvägar. Jag var ner i Malmö en sväng och jobbade på indiebolag. Vi skulle jobba på ett företag som heter Starwall. Så vi skulle göra ett MMO. Och de kör på fortfarande idag. Men jag hoppade av tåget efter 2 år och flyttade upp till Stockholm istället. Men sen efter en kort session på TT. Alltså tidningarnas telegrambyrå av alla ställen. I 9 månader så hamnade jag på King. Och nu har jag varit där i 9 år, strax över 9 år. Och det var ett lite mindre bolag på den tiden. Men sen hände det saker och idag är vi, oj, jag vet inte hur många vi är, 2000 pers kanske, något sånt där. Ja, jag tittade runt lite på webbsidan och ni verkar ha kontor lite här och där. Det är Stockholm och Frankfurt tror jag, och Malmö och Barcelona och allt möjligt. Ja, vi har, i Sverige har vi i Stockholm, i Malmö, och sen har vi London, Barcelona, Berlin, sen finns det väl även i New York, San Francisco, ja, sen har jag förmodligen glömt något. Det öppnas och stängs lite här och var beroende på behov också, men det är väl de stora, vad jag kommer ihåg idag liksom. Mm. De största ligger i Stockholm, London och Barcelona. Och så har vi ett litet kontor i Kalmar också då. Ja, precis. Ja. Jag som numera jobbar på distans här skulle jag göra innan pandemin. Vi visste väl inte riktigt hur det skulle gå. Så en månad innan pandemin drog igång så sa vi att nej, men vi testar och kör. Men sen flyttade vi hem allihop helt enkelt. Så att alla har jobbat på distansen. Det här hemska drog igång och det funkar bra. Som programmerare så tycker jag att det är rätt skönt faktiskt. Man saknar ju sina kollegor och det här sociala hänget liksom. Men man kan ju vara väldigt effektiv. Man blir inte störd. Man kan grotta in sig mycket. Mm. Tror du att ni kommer fortsätta med på distans? Eller? Mitt intryck av spelbranschen har varit att man har varit lite sådär hemlig och vill gärna ha folket på plats på något sätt. Jag tror att det blir att man kommer återgå till kontoren. Sen kommer det säkert vara människor som vill ha det behovet som kommer kunna jobba mer på distans. Så att det blir någon slags hybridlösning. Att man jobbar vissa dagar hemma och vissa dagar på kontor. Liksom. Du missar ju lite grann det här snacket vid kaffeautomaten om man säger så. Liksom, och den sociala biten liksom, där du får de här konstiga roliga idéerna liksom, som man kanske missar annars. Så att det finns ju för- och nackdelar med allt. Mm. Jag kan tänka mig just i spelbranschen kan det ju vara... Ja, där vill man ju ha de där konstiga roliga idéerna ibland. Mm. Och inte bara liksom jobba effektivt på något sätt. Utan den här kreativiteten är ju ganska viktig där. Kan ja, och sen är det ju fantastiskt kul att ha ett team och sitta och chippa och tjabba med. Liksom. Och jag brukar ju säga att det är någon som är... Jag får betalt för att hålla på med min hobby. Liksom, och det är någon som är dum nog att betala mig för det. Liksom. Och sen när man sitter med en massa andra sådana människor som också tycker att det är lika roligt. Då har man rätt kul ihop också. Så man saknar det här kompisgänget liksom, som man hänger med på dagarna som råkar vara ens jobb. Ja, men precis. Jag kan relatera till det. Man saknar kollegorna och kollegiet och även studenterna måste jag säga. Det är ändå en viss stämning så där på ett campus. Ja, men visst är det så. Ja. Jag vet ju, du engagerade ju dig en del i kårlivet när du var student. Mm. Var det någonting som du tycker hjälpte i din karriär? Ja, herregud ja. Alla,
nästan alla jobb jag har fått, tror jag, har jag fått genom mina core-kontakter. Första jobbet, jag tror till och med ex-jobbet, första eller liksom riktigt ex-jobbet jag gjorde på Göteborg var ju tack vare en kille som också var engagerad i SPIK då. Teknologföreningen. Och sen när jag var klar med det så fick jag kontakt med en annan gammal spikare nere i Malmö som fixat jobb åt mig som konsult. Även indiejobbet, också en kille som jag umgått så mycket med liksom, via SPIK. Så att ja, på den vägen är det. Fått extremt, extremt mycket värde från mitt engagemang, så att säga. Fantastiskt roligt. Kan jag verkligen rekommendera. Ja, men det är också en del av studentlivet att bygga upp det här kontaktnätet som kanske har blivit lite svårare nu med att vi sitter på distans allihop. Men ja, vi försöker göra vårt bästa här i alla fall. Jag tänkte på det här, vi skulle grotta ner oss kanske lite mer i spelutveckling som sådant. Det är nog många som har liksom frågor kring det där. Och kanske, vi har ju en liten grupp av våra webbutvecklare nu som sitter och jobbar med spel. Många jobbar i Unity där. Är det någonting som ni jobbar i också? Ja, jag jobbar i Unity idag. Och vi släppte ju faktiskt vårt första Unity-spel här på King för en månad sedan. Crash Bandicoot on the Run. Som är gjort i Unity. Så att det är vi väl bevandrade vid det här laget. Fantastiskt trevligt. Ja, nu har du ju då lite erfarenhet av spelbranschen i övrigt. Är det ofta man använder en så kallad spelmotor eller jobbar man mer från grunden? Eller hur brukar ni tänka kring det där? Ja, det beror väl på vad du har för liksom, hur långt är det snöre liksom. Vilken typ av projekt du ska göra liksom, eller vilken uppgift vill du lösa liksom. Men framförallt för mindre bolag så är det ju fantastiskt att kunna ha de här extremt kompetenta spelmotorerna som löser många av de här bitarna åt dig. Idag är det så mycket saker som ska in liksom, när du ska ha ett spel med animationer och det är ljud och shaders och allt sånt här roligt liksom. Och de här verktygen, Unreal och Unity framförallt, löser ju väldigt, väldigt mycket av det här åt dig. Så du kan ju fokusera på att göra ett spel istället. Sen har de stora spelstudierna har ju oftast egna motorer då, som inte är tillgängliga för externa studios. Men det är fortfarande spelmotorer som de återanvänder mellan alla sina stora titlar. Mm. DICE till exempel har ju sin Frostbite liksom, som de använder för alla Battlefield-spel. Nu har ju även resten av EA gått den vägen att man har FIFA och Anthem. Anthem kanske inte är det bästa exemplet, det gick inte jättebra, men Star Wars Battlefront, alla de kör ju Frostbite som är utvecklat in-house på DICE uppe i Stockholm. Yes, det här med spelmotorer är ju intressant, men då tycker vi att studenterna ändå har valt lite rätt väg där, och genom att använda en spelmotor när man sitter ensam i sitt kanske lilla projekt så där, vill komma någonstans på de här veckorna de har på sig. Ja, nej, men det tror jag. Du kommer ju väldigt långt på, du får ju som sagt väldigt mycket gratis och du kan ju fokusera på att göra roliga spel. Sen har du ju fördelen att de är ju oftast cross-platform. Så att om du har ett, nu var de webbutvecklare tror jag du sa, men det är ju väldigt enkelt då liksom, eller det blir ju väldigt mycket enklare för dem att om de har ett spel som de vill testa på webb och sen göra det på mobil eller om de vill göra det på PC eller någonting, så är ju den konverteringen väldigt, väldigt enkel. Via Unity, den sköter ju det mesta åt dig liksom. Så att jag skulle absolut säga att det är välinvesterad tid. Och det är ju också någonting, om du kommer ut och söker jobb sen, så liksom att ha det på erfarenhetsmässigt på CV liksom, att nej, men jag har gjort det här och det här spelet i Unity liksom. Det är ju absolut attraktivt för många arbetsgivare. Ja, men det är kul att höra. Jag tänkte lite på det här, du har jobbat nio år på King. Har det hänt mycket i, så här, hur ni jobbar i era projekt, hur stora projekt kör ni och liksom sådana där bitar? Har det hänt någonting under de här 9 åren? Ja, nej, men det har det väl absolut. Vi hade ju inte gjort mobilspel var ju inte riktigt en grej när jag började. Alltså det fanns, men det var ju inte så stort. Utan det var ju, vi gjorde ju webbspel och Facebookspel när jag började. Och väldigt små team. Jag tror att när jag började och vi skulle ju Candy Crush då, innan vi släppte det. Så då skrev vi det i ActionScript för
för Facebook och webb. Och då var vi ett litet team, det kanske var 3-4 kodare och sånt där, och sen 3-4 artister. Och idag är ju det teamet en bit över 100 personer liksom. Så att det är ju en väldig skillnad. Och sen framförallt, idag har du ju så mycket högre krav på kvalitet på framförallt mobilspel. Liksom. De ser ju liksom ut som konsolspel idag liksom, med alla grafiska saker med shaders, animationer och 3D-modellering och allt sånt där. Liksom. Så det är ju liksom, du har ju nästan samma produktionsteam som du har för ett stort konsolspel. Så att jag skulle säga att absolut är teamen större liksom, och det har hänt jättemycket. Och då, det blir ju väldigt mycket med organisationen runt omkring också, liksom med supportfunktioner och shared tech och ja, allt sånt. Bygga pipelines och allting sånt, det fanns ju inte då. Så att det är ju någonting vi har fått lärt oss under resans gång, så att säga. Ja, just det. Tittar man bara hårdvarumässigt sett, så har det ju hänt enormt mycket på de mobila enheternas liksom, kraftfullhet och upplösning på 9 år. Det är ju inte samma telefoner direkt som man har kvar under en så lång period. Nej. Ja, det är spännande. När du nu säger pipelines här, när vi pratar om pipelines, så pratar vi ofta om sådana här big pipelines, att koden ska kunna byggas, kanske testas, och den ska kunna integreras och deployas på något sätt. Jobbar ni också med sånt, eller när du säger pipeline, vad menar du då? Ja, men det kan väl betyda massa olika saker liksom, när man har, vi jobbar ju med det du pratar om, liksom, att du checkar in kod via GitHub eller liksom någon annan versionshantering, liksom, att du har automatiska byggen som testar saker, så till att det funkar, enhetstester och sådana saker, och även då automatiskt bygger nya versioner av de här spelen du sitter och testar liksom. Och så att du enkelt och snabbt kan liksom iterera och få någonting upp på din mobil som du kan testa. Det är ju en form av pipeline. Men sen har du ju även liksom hur man interagerar och liksom har x antal programmerare och x antal artister som ska samarbeta. Liksom hur, framförallt nu när man jobbar på distans, då, hur man får ihop allting till ett spel. Och att man inte har sönder varandras grejer. Det är ju också en pipeline, så att säga. Ja, precis. Jag tänker en stor skillnad där kanske är att vi hanterar ju mest programkod egentligen i våra projekt. Det är väl den stora saken, men hos er så finns det väl en stor mängd innehåll då, i form av grafik och ljud och musik och allt möjligt sånt där. Hur hanterar man sånt, som sagt? Ja, nej, men vi använder ju oftast GitHub. Det har ju sina för- och nackdelar. Liksom. GitHub är jättebra för kod. Inte alltid jättebra för binära filer. Som oftast animationer och 3D-modeller och sånt är. Liksom. Det går ju liksom inte att mergea. Så då får man ha lite arbetsdisciplin helt enkelt. Och se till att man inte skriver över andras grejer. Så det kan ju vara ett problem. Men annars hanterar man det på samma sätt som man gör kod. Liksom att du checkar ut och har versionshantering. Och oftast att man jobbar i olika branscher liksom, så att man inte förstör varandras grejer. Och sen ser man till att man mergear ihop det in till master. Så att det blir snyggt och fint. Mm. Man får vara lite försiktigare där vid mergningen av de här binära filerna, kan jag tänka mig. Ja, men precis. Och sen oftast liksom att man har krav på, det är beroende på vilket team man sitter i, liksom, att man har krav på att man testar innan du får mergea tillbaka till master, så måste du uppfylla ett x antal kriterier, och även liksom att allting funkar på device att du har sett det liksom, innan du får grönt ljus och mergea tillbaka till master. Mm. Ja, spännande. Det är en fråga som dyker upp här är just testningen. Kod och sånt där kan man ju testa till viss del automatiskt, och det har vi ju redan på något vis diskuterat, men det finns ju det här roliga kvalitetstesterna på något vis. Är spelet roligt? Är det snyggt? Så hur testar ni sånt? Ja, det är old fashioned skulle jag säga. Liksom det är testa liksom. Och är det snyggt och roligt? Ja, det finns ju inte så mycket annat att göra än att liksom sätta det i händerna på människor och testa liksom. Och vi jobbar ju väldigt mycket med vissa spel liksom, att vi börjar tidigt med att släppa ut till allmänheten, så att säga. Och sen får vi liksom feedback direkt, och sen itererar vi. Då kan man börja med någon mindre marknad eller något mindre land, och se liksom som liknar de marknader där man vill
släppa spelet på sen liksom. Och sen ja, tar man till sig feedbacken liksom. Vad tycker folk, vad tycker de om, vad tycker de inte om? Och sådana saker. Och så förbättrar man, släpper en ny version, vart är bättre, vart är sämre, vad tycker folk nu liksom? Och så får man iterera helt enkelt. Så att när vi väl släpper spelet på riktigt så, ja, då kanske vi har gjort 15-20 släpp redan innan. För att veta liksom vad folk tycker och tänker. Så testa, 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 testa. Och sen gör vi givetvis massvis med tester in-house också. Ja, men precis. Jag tycker det är jättespännande där att man verkligen gör de här iterationerna med på något vis verkliga kunder på något vis, även om det är då kanske en begränsad population utav användare på något sätt. Tycker väl jag att spelbranschen är ju ofta lite sådär att man vill inte släppa förrän det är färdigt på något vis. Så det blir lite sådär ja, gamla vattenfallsmodellstänket. Ni verkar inte alls göra på det viset utan då liksom. Det antar jag är fördelen med att jobba med mobilplattformarna, att det finns ju de här, när du jobbar mot Google och Apple idag, så finns ju de här jättebra verktygen att du kan ju välja att släppa liksom bara i Sverige till exempel. Om vi vill ha Sverige som en testmarknad, då kan man välja liksom att men vi slänger upp appen och så släpper i Sverige. Och då dyker den upp i såren liksom. Och så kan folk ladda ner och testa den liksom. Och så ser vi vad folk tycker och tänker liksom. Men resten av världen ser det inte. Och i och med att, ja, så att för resten av världen är det som att spelet inte har släppts. För de har inte märkt det liksom. Och sen är vi nöjda, då kan vi släppa på alla andra så att säga. Så det beror Ja, på men vad man vill uppnå så att säga. precis. Det är ett jättespännande sätt att utveckla just spel på tycker jag. För det är så viktigt där med man kan sitta i in-house på något vis och tycka och känna väldigt mycket såklart. Men samtidigt så vet man ju inte riktigt Ja, du om blir det ju går blind. hem och så. Ja, precis. Du blir ju hemma blind. Ja, och oftast blir spelen inte sådär jätteroliga sen när man har suttit med dem liksom under ett tag. Så ja. Det kan ju vara det vet man ju Ja. inte. Men det är ju supersvårt liksom. Så, ja, nej, jag upplever att det är bättre med riktiga användare liksom. Sen tar vi in folk liksom. Jag vet att min sambo till exempel har fått kommit in liksom, och så sitter de vid ett skrivbord liksom, och 10 människor sitter och tittar på henne liksom. Så här, bara, berätta vad du känner, men vi tänker inte svara på frågor. Nej. Sånt gör vi också mycket liksom, och det är ju jättekul. Ja, men det är lite häftigt med sådana där undersökningar, så att säga. Yes, ja, men jättekul. Jag tycker, om du tar bara en sån här typisk dag på jobbet, vad händer då? Ja, kaffe. Kaffe är ju jätteviktigt. Det är ju prio ett liksom, kaffe. Sen brukar jag faktiskt ha lite fika med lite kollegor som jag har samlat på mig under åren liksom, och bara snacka lite strunt en kvart. Ungefär som man har en morgonfika normalt, så har vi liksom en tradition där runt 8, halv 9. Sen har vi lite morgonmöten, sprint, eller vad heter det? Standups, scrum, standard. Bara så här, vad gjorde jag igår? Vad ska jag göra idag? Har jag någon förhinder liksom? Och sen ja, puttrar jag på med det jag ska göra liksom. Jag har en lista på grejer jag ska göra. Och sen antingen så sitter jag och programmerar själv, eller så får jag sitta och programmera med någon annan om vi ska lösa något problem, eller så om det är något, prata med designers om de vill ha någon ändring, eller om vi ska bygga någon ny feature, eller om det är något, någon stor förändring som ska in, eller om jag sitter på något möte. Det kan vara lite var som helst. Men mycket sitta och programmera då, i och med att jag är programmerare. Då blir det C-sharp i Unity för det mesta, Jajamän. eller? Ja. Ja, C-sharp. Vad kör ni med för språk? Är det bara C-sharp som gäller eller är det något annat? Ja, det beror ju på vad du ska göra. Alltså själva spelet är ju skrivet i C-sharp, i Unity så att säga. Liksom. Sen har vi ju moduler som ligger under, som kör C++. Så lite shared tech. Som vi delar mellan olika spelen. Men sen har vi ju ja, delar av vår pipeline är skriven i lite Python. Och sen har vi ju liksom Jenkins och sådana saker. Liksom, jag vet inte vad heter det språket man skriver i Jenkins. Ah, det kan inte ens heta någonting. Enligt. Ja, vem vet. Lite så. Så att det är lite blandat. Level editor som vi har till Candy är skriven i JavaScript. Ja, all over the place. Candy-spelen är ju skrivna i C++ liksom. Så att de har vi byggda med vår egen spelmotor. Så att a little bit all over the place. All backend, Java. Ja.
Det är ett ganska diversifierat företag med andra ord vad gäller språk. Och det är väl liksom också en trend som jag har sett hos företag. Att det är ganska blandat nu för tiden. Att man spånar liksom inte bara in att alla sitter i ett, utan man använder de verktyg på något vis som funkar bäst för den situation man är i. Ja, men det är lite så. Det var någon som sa liksom, det är som en snickare liksom. Du har ju en hammare och löser ett problem och sen har du en såg för att lösa ett annat problem liksom. Och vissa saker är ju, eller vissa språk är ju bättre på andra saker liksom. Ska du göra spel och prototypa grejer liksom, eller göra spel, så är Unity och C-Sharp jättetrevligt liksom. Men ska du automatisera processer liksom, som ligger och snurrar på någon server någonstans, då är ju Python supertrevligt liksom. Och ska du göra webbaserade saker liksom som är lätta att nå och interagera med, så är JavaScript jättetrevligt. Och ja, Java och backend, det säger väl sig självt lite grann att det är en bra kombo. Så att men, trade. Vad var det du fick lära dig när du gick i skolan för språk? Vad jobbade ni då? Ja, det borde ju du veta. Det vet jag också. Så ifall du kommer ihåg det. Ja, nej, men det var väl C++. Ja, det var väl det vi satt i mest, va? Vi körde, hade inte något i Java också? Det borde haft något i Java, väldigt eller? Väldigt lite Java i så fall. Ja. Men det var mestadels C++. Ja. Men det var inget webbaserat. Nej, direkt? Nej, inte vad jag kommer ihåg i alla fall. I så fall så skolkade jag från dem, eller satt nere på spikontoret. Ja, eller satt och gamade eller någonting kanske. Ja, så kan det ha varit också. Ja. Om du får tänka tillbaks på din universitetstid här nu är det ju ett tag sedan som sagt. Är det något du känner att vi borde ha tagit upp som vi inte gjorde på den tiden? Jättesvår fråga. Det jag absolut inte har haft användning för, det var i alla fall vattenfallsmetoden som jag kom ihåg att vi gick igenom och skulle dokumentera allting. Det funkade inte i verkligheten. Alla de här jättefina designdokumenten. Det var inte så man jobbade i verkligheten, men jag antar att man inte gör så idag, utan man jobbar mer agilt och iterativt. Ja, vi försöker ju i alla fall, kan vi säga. Det är kul att du nämner Scrum och liksom stand-ups och sånt där. Det försöker vi ha faktiskt med våra studenter. Kanske inte varje dag tyvärr, men en gång i veckan träffar vi dem som handledare i alla fall och försöker ha liksom en riktig stand-up med dem där man... Okej, vad har du gjort sen sist och vad ska du göra och sådär. Så det var inte skriptat, utan han sa verkligen så på riktigt. Men det är kul att vi har också på något vis försökt utveckla oss och sådär. Någonting som jag själv nu jag tänker lite på är ju versionshantering. Det var nog en sån här grej som vi inte egentligen hade på utbildningen alls. Nej, det kanske vi eller? Jo. Eller? Alltså, jag tror inte vi hade ju stora spelprojekt med 4-5 pers liksom. Hur hanterade vi det om vi inte, eller var det så att vi körde bara alla checkar in? Så gissningsvis så körde ni via Subversion, men det precis. Ja, men det var nog ingenting som vi liksom sa till. Nej, vi fick lära oss den hårda vägen liksom. Så kanske det var. Så där har vi också gjort mycket förbättringar tror jag i utbildningen. Att det blir mer, man blir lite mer yrkesförberedd tror jag när man kommer ut nu för tiden än vad ni blev i alla fall. Ja, och sen är det väl den, om man ska jobba, alltså om man pratar ren spelutbildning då, så det man kan sakna är väl den här samarbetet med andra crafts, är väl det stora man saknade liksom, att hur man bygger ihop med artister och designers. Den biten saknades ju lite grann. Vi var ju liksom hardcore engineers, vilket var jättebra. Men man hade ju liksom ingen aning. Och sen kommer det någon människa som tycker att teknik är det farligaste som finns. Och sen ska sitta och försöka bygga ett spel med den här människan. Och man hamnar ju lite i den rollen automatiskt. Att man får vara lite mentor och liksom ta hand om den. Så att den kan göra sitt jobb. Jag brukar säga liksom att mitt jobb som programmerare ser till att alla andra får upp sitt fantastiska resultat på en skärm. Liksom. Det jag ska göra. Liksom. Se till att all grafik och all design kommer ut på en skärm någonstans. Så den biten hade varit jättekul att lära sig. Och det är liksom någonting man tar väldigt mycket fasta på idag. Liksom jag tror förr i tiden kommer du undan mer om du var liksom en superduktig programmerare, men du satt för dig själv och bara köttade din källare. Och idag tror jag liksom att det krävs mycket mer av att vara en lagspelare och liksom samarbeta i ett team. Mm, mm.
Ja, men det har du nog absolut rätt i. Jag tror det blir extra tydligt också i just spelprojekt där det är så många olika roller på något vis inblandade i projektet. Vi försöker ju ha projekt med våra webbutvecklare också då, där de jobbar mer med industrin, men det kanske saknas lite fortfarande på det här interagera med människor som inte är just webbutvecklare kanske. Interaktionsdesigners, vad det nu kan vara för någonting som man skulle kunna tänka sig där. Det är någon förbättringspunkt vi kan försöka ta till oss, men det är, jag vet för er så vi hade ju inga grafiker helt enkelt. Nej, men Den det är just utbildningen fanns ju liksom inte. nej, det blir jättesvårt. Du kan inte trolla med knäna liksom. Det är liksom, finns det inga grafiker och designers liksom, då kan du inte. Nej. Nej, men precis. Har du någonting ytterligare du skulle vilja säga till våra studenter? Ska de söka jobb på King eller vad tycker du? Ja, men det får de, ja, jag uppenbarligen. Jag har ju varit här i en bit över 9 år liksom, så att det får de ju jättegärna göra om de vill. Vi letar ju jättemycket folk, både uppe i Stockholm och i Malmö liksom, så att det får man gärna göra. Vi har ju även internships. Nu har jag inte koll på hur status är just nu, men jag vet att vi tar in rätt saftig mängd praktikanter eller interns varje år, som oftast stannar kvar och blir anställda. Så vill man testa på sånt så är det bara att hoppa in på vår hemsida och kika. Det finns bara att klicka sig fram. Vad gör man som intern då, höll jag på att säga. Eller har du haft någon sån här intern hos dig? Ja, men det har jag haft. Jag har varit ansvarig för ett par stycken. Nej, men du blir inkastad i den djupa änden av poolen. Du hamnar i ett projekt helt enkelt. Vi hade ett par interns när vi gjorde senaste Candy Friends som ja, kom sista terminen i skolan liksom rakt in i spelprojektet och fick sätta sig och kolla gameplay. Så det, ja, de tyckte det var skitkul. Det är förmodligen superskrämmande att komma rakt ut i produktion, rakt från skolan. Men de flesta tycker att det är superkul att få jobba med någonting riktigt istället för att sitta med hitta på uppgifter. Ja, men precis. Det är alltid bra att ha det här mentorskapet också. Vi pratade lite om en annan intervjuserie här om att det var väldigt viktigt och att man skulle nästan kräva det som utvecklare i dagsläget. Att få en mentor där man, så man kan komma in i sin roll Ja, som utvecklare. och sen fördelen då är det kanske liksom, det finns ju för och nackdelar med stora och små bolag, men att hamna på ett stort bolag, att du har ju inte kanske den här jättepressen att du måste leverera på en gång, utan man låter saker och ting ta sin tid liksom, och det får gå långsamt i början, och man får ställa frågor och det finns inga dumma frågor, utan man utgår från att man inte kan, man kan ingenting och vet ingenting, och då måste det få ta tid liksom, utan att folk blir stressade liksom och må dåligt, för det där är jätteviktigt att man känner att det är okej att det tar tid att lära sig. Ja, precis. Det är ju kanske viktigt för de som sitter nu i sina individuella projekt att vi försöker ju trycka på det där att man ska lära sig mycket. Det behöver inte alltid vara att man ska producera features till döds, liksom, utan prova lite olika vägar. Prova lite olika sätt att jobba på. Sådana här saker kan också vara väldigt nyttigt, speciellt då i utbildningssammanhang. Yes, jag vet inte om Johan har kommit på någon bra fråga. Han sitter här och kuckelurar i Ja, just det. bakgrunden. Vi har Mr. Lurker här i bakgrunden. Ja. Precis, jag sitter här och lyssnar. Nej, men det är spännande. Faktiskt har du Tobbe varit duktig på att fånga upp alla sådana här frågor som jag hade. Och du har ju skickat med lite här också. Så att faktiskt så för en gång skulle jag tyst, tror jag. Härligt att höra. Ja. Ja, men i sådana fall, Emil, har du några slutord du skulle vilja ge till studenterna? Nej, jag vet inte. Alltså, Blir du också tyst? ja, precis. Alltså, bara on top of my head. Nej, men vill man jobba med spel så är det sjukt kul liksom. Jag har testat lite webbprogrammering också, men jag tycker att spelindustrin är så fantastiskt mycket roligare. Och det är liksom, Sverige är ju världsledande idag på spel. Så det är bara att hoppa på tåget. Det är sjukt kul. Jag kommer på lite frågor här nu, Ja, men bara för kör. det. För jag får väl ta den här jag får liksom vara webbsnubben här nu då. Nej, Ja. men vad tror du om framtiden? Jag menar, vi ser liksom webbtekniker, WebAssembly och så vidare. Det liksom rör sig ganska så fort. Kommer webben att vara spelplattformen framöver? Eller kommer vi liksom,
och jobba mer som idag, att mycket native kod? Vad tror du det bär hem? Oj, ja, först och främst, alltså jag är ju jättedålig på att koda webb. Eller jag tycker att jag är allmänt dålig på att programmera överhuvudtaget. Men bara så jag inte trampar på något hår här. Men det, nej, jag har, det där är ju svårt. Man har ju pratat om att liksom allting ska vara webbaserat och sen med webbappar och sådana saker. Liksom. Men än så länge är vi inte riktigt där. Du har inte prestandan till att börja med. Det är inte ens... inte om du ska köra det på device liksom. Sen är Google Stadia och sådana saker liksom, är ju väldigt lovande. Men där är det väl mer problemet att du måste få upp content så att säga, få med alla stora bolag liksom på banan, och hur deras prismodeller ser ut, såna grejer liksom. Får de det att flyga, då tror jag att allting kan ändra sig, men där är vi ju inte idag. De lovade ju mycket, men det är so far har de väl inte riktigt levererat. Nej, och skulle man gå den Google Stadia-vägen liksom streamat, då är det ju ändå, då tänker jag, då är det inte så mycket. Webbdelen där är ju ganska begränsad, det är ju egentligen mest bara gränssnittet för, ja, men precis, för själva upplevelsen. Ja. Nej, folk kräver ju, eller inte kräver, men liksom så här, folk har ju vant sig med att det finns en viss fidelity, liksom en viss standard på hur spelen ska prestera på mobil liksom. Det ska ju vara 60 fps idag liksom, och superhög upplösning liksom, och det ska se ut som ett konsolspel liksom. Och då, idag så kommer du inte riktigt undan med, vad jag vet och förstår i alla fall, med att köra webbaserat på sig, utan du måste köra lite native saker liksom. Om du ska få, men sen går det ju liksom att köra, om du ska köra still eller stil, jag kan inte ens prata, men alltså vissa spel liksom som är stilar, som inte behöver den prestanda, då funkar det alldeles utmärkt liksom. Men idag är ju liksom, de är ju så pass beroende av ekosystemen med Apple och Google, så allting styrs ju via dem liksom. De äger ju marknaden och styr mobilplattformarna liksom. Så att man får väl följa efter dem helt enkelt tills det kommer någon och vänder upp och ner på hela kakan. Ja, det kan ju alltid hända, så är det. Ja, det har ju hänt förut. Det gör ju lite titt som tätt. Vi får se vad Epic Games hittar på. Precis. Ja, man vet aldrig med spelbranschen. Det kan hända lite vad som helst. Jag trodde nog att Stadia just skulle bli en sån här riktig game changer. Men ja, det puttrar ju på lite grann med Stadia. Men det har inte riktigt liksom revolutionerat branschen direkt, som jag har fattat än. Nej. Alltså de som jag förstod det liksom, att det verkar ju extremt lovande och det verkar ju funka jättebra. Cyberpunk liksom, då ser vi att Cyberpunk bästa plattformen du kan lira på är ju liksom på Stadia. Ja, jag har suttit uppe, ja, det funkar ju skitbra med deras kontroll, ja, allting. Bara. Så att det är väl mer paketeringen där som fallerade liksom, att de inte har tillräckligt mycket spel, vad jag har förstått. Jag har inte testat på det själv. Jag tror jag bangade ur för att jag liksom dels ska betala en månadsavgift och sen måste jag betala spel utöver det, som jag tyckte var lite konstigt. Men så sitter jag med, jag är ju låst i PlayStation-ekosystemet istället, så jag sitter med min PS5 liksom och har mina kompisar som spelar där. Liksom. Och har jag inte dem, så då blir det inte lika roligt att spela längre. Nej, precis. Det är sådana faktorer också att väga in i det här. Att det ska vara ett ekosystem runt själva spelen också blir viktigare och viktigare. Yes. Ja, det är spännande. Riktigt kul att ha med dig, Emil. Kul att få vara med. Ja, vi kanske har med dig på fredag också då, under vår lilla tentaslask, eller vad kallar vi det? Valborgs tentaslask, valborgshäng, valfritt. Ja. Vi får väl se om du har möjlighet. Min overall försvann ju för 10 år sedan, så jag vet inte, vad vågar man gå på en tentaslask utan overall på sig? Det går nog bra. Det låter som en uppmaning att vi, har du overall, Tobbe? Ärligt talat, så jag tror jag hittade den i någon flytt, nedklöd i någon kasse, och jag vågade aldrig öppna den där kassen sen, utan den gick nog direkt till förbränning, tror jag. Jag har min kvar, så att den men jag vet inte om jag kan knäppa knappen eller dra upp dragkedjan, jag minns inte ens vad det var. Jag har någon gammal trofé från innebandyn. Jag vann en ölhävstävling där, så jag får ta fram och ställa fram den, och sån här första plats i ölhävning 2006 eller vad fan det var. Ja, då får vi se ett backhäv här också då. Herregud. Jag tror inte man ska försöka det när man börjar närma sig 40. Jag tror inte det är bra för lungorna längre. Nej, jag tror inte det är bra för något. Det var bättre när man var yngre. Ja, så är det. Vi tackar och bockar, säger adjöken, så får vi höras. Ha det fint. Tack så mycket. Tack. Hej.